Hej, Patrik Gapp här från Sportform & Center. Idag tänkte jag visa övningen vindrutetorka. Löjligt namn, jag vet, men jäklar vad den här övningen tar i bålpartiet. Så. Innan jag visar den så bara en varningsord. Den är väldigt, väldigt tuff. Det är lätt att man liksom kanske börjar dra med andra muskler än magen och så vidare. Så känner du lite osäker på det här med träning, men vänta med den här och börja med liksom lite andra bålövningar. Jag kommer länka på YouTube till en hel spellista fylld med bålövningar. Där kanske du säkert hittar någonting som passar bra. Men övningen ser ut som så här. Jag ligger på backen. Jag skickar ut mina händer så. Spjärnar emot med dem. Sätter ihop benen. Ju rakare och mer upp med benen jag har i luften, så svårare blir det övningen. Och sen ska jag alltså tänka mig som en så här vindrutetorkare på en bil. Jag ska åt ena hållet. Och sen så ska jag ta mig till andra hållet. Dit. Och jag ska ju försöka. Jag ska försöka göra det här med att bibehålla axlarna i backen. Det är ju det som gör att det blir liksom en förlängning av. Om jag har axlarna i backen, jag skickar benen åt sidan, då blir det en förlängning av mag- och ryggmuskulaturen som måste dra mig upp. Så när det blir fel, då blir det liksom att jag liksom roterar hela mig här. Och då blir det mer som rörelseenergi som jobbar med övningen. Det vill jag undvika. Jag kan göra den lite lättare genom att gå ihop lite med benen så. Och försöka hålla kvar. Tycker jag att det är svårt, då kan man lägga någonting, typ en liten pad eller låsa fast en handduk mellan knäna. Så att man inte får den i så att knäna glider ihop. Eller glider isär, utan att jag försöker ha dem ihop så mycket jag bara kan. Men grunden är ganska enkel. Ut med armarna. Ihop med fossingarna. Trycker axeln mot backen, spänner magen. Glider ut. Dra mig upp med på magmusslorna. Dra mig upp. Och försök undvika att väcka grannarna nedanför genom att tappa fossingarna ner i backen. Alltså vanligtvis så gör jag vi ibland i intervallform. Man kör 30 sekunder. Ibland kör vi mellan 5 och 10 per sida. Kombinerar du den till exempel med crunches eller planka, då får du jäkla tryck i magmusklerna. Men som sagt, var lite försiktig med den. Se till så att det inte bara blir rörelseenergi som tar upp, utan du verkligen känner att när du är ytterläge med benen, så att du kan känna att magen ska liksom dra benen upp. Håller emot lite grann så att du inte faller ner där. Drar upp, håller emot. Alltså, vindrutetorka. Skitlörigt namn. Men ner på backen nu. Kör 20 åt varje håll. Sen så berättar du för mig om hur du tyckte. Ha det så bra och träna hårt.